Välkomna till en rundtur i Flen. Vi börjar med Centralen. Ja, det där tåget stannade ju inte. Linköping, vid avgångstid 15.42, inkommer strax till spår 3. Titta, utanför stadshuset har de en häftig fontän. Där måste vi kolla in. Och där är stadshuset. Men nu kollar vi på fontänen igen. Wow. Här står en vanlig bil. Det här har vi epadunkbilarna. Pizza. Hamburgare. Och Milano i Flen. Man fick en lökring och pommes och dipp och smashburgare. Mums. Jag får en 4. Det är centrum. Rusningen. Massor med bilar. Tur att det är en sån här gå-gånggata här. Där alla måste släppa fram de gående. Ja, vi testar den där för att se om vi blir översläppta. Gågata, tack. Tack. De stannade i Flen. Vi går bort på violen och tittar. Rulltrappan är, men det är tomt där nere säkert. De har ett apotek, hörrni. Det fanns ett apotek där. Här var det mycket bilar, hörrni. Och bussar. Alla måste åka igenom här tydligen. Snygga cykelställ har de i alla fall. Här är bron i centrala Flen. Vid centralen. Tågcentralen alltså. Där står ett Mälartåg som åker nu. Åt det hållet åker man hem till Stockholm igen. Tror jag.
Här ska folk stanna och då går jag över. Tack. Tack, tack. Snälla. Nu åker vi tillbaka till bilen. De kör faktiskt krypfart här. På sån här gåzon. Det är bra. Nej, nu blir vi oss till hotellet. Ditåt. Ja. Här finns det både camping och en sjö. Och då finns det antagligen badplats också, va? Det var en liten snabbtur på fler än det. Nu åker vi tillbaka till Malmköping och spårvagnarna. Tack för titten och adjö. Just det. Skriv en kommentar. Jag älskar kommentarer. Det är det bästa jag vet.